Det var rigtig godt. 3 point. Men du skulle lige prata som Tony Irving. Jättebra. 3 poäng. Mm, fast det är lite väl lågt med tanke på hur du piruetter där, så du får nog upp lite. 4 poäng. Är jag bara en 4 poängare för dig? Seriöst, tycker du det? Du får 43 poäng. Men man kan ju inte ens få 43. Ja, men det var en god dans, lik nu är. Men lägg av själv. Låt mig nog spela FIFA. Ja, men vet du, då kan du få sitta här och spela ditt FIFA när jag dansar och har det härligt på Let's Dance på fredagarna. Du är medveten om att du ligger bredvid en brud som ska vara med i Let's Dance, va? 2 poäng. Så pigg. Vi kan ju wow! Hej älskling. Aj. Gissa vad jag gör. Tvätta bort bajset från Porsche-mattan. Nej, men jag kommer ihåg att du var så jävla ball. Och alla bara såhär, shit det är Ellen från Sandvik. Alla tjejer från Sandvik bara, shit det är du som är Ellen, herregud. Det är riktigt, tack också. Oh! Is that you? Du är fan kvar! Vad är det för bild på dig? Sluta! Jagaren blev jagad, precis. Ellen, spydde du nyss upp din cornfärs? Känslig för vegetariskt, eller? Men jag hade ätit vegetariskt förut. Magen kan ju reagera i början. Ja. Ja, det är bra att du sträcker på dig. Ändå bra hållning. Ja, det är jättebra hållning. Okej, vi börjar i spegelbilden. Nu börjar vi i spegelbilden. Är du redo för en tagning? Ja! Vad fin du är, Ellen. Men tack. Du har fixat det lite idag, ser jag. Ja, men jag kände att det behövdes. Mm. Nu när det ska vara fest och allt. Jo. Men det ska, jag är inte riktigt klar än, det ska inte se ut så här. Nej, okej, okej. God morgon på er. Idag är en väldigt bra dag för att jag ska bli av med alla de här påsarna som står här i vårt sovrum och bara förstör alla hela sovrummet. Jag ska lämna in det till Loppis. Och jag ska dansträna till Let's Dance. Och sen så ska jag spela in serie i bara 2 timmar. Och 3 timmar. Eller 4. Jag vet inte. Men jag insåg precis att för att dagen ska bli av så måste man ju gå upp först. Jag tror jag ångrar mig. Vilken härlig dag. La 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 la. La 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 la. Na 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 na. Såg du mig, såg du, det var jag. Na na. Jag har ju sett att alla andra använder det här filtret. Och då är väl det inne. Så då testar jag det och nu är jag inne. Och där är då kattfiltret. Tyvärr så hinner inte ögonbrynen med för jag är så jävla snabb. Jag fattar verkligen inte meningen med det här filtret. Det är för sig, det finns ingen mening med något filter. Men det här, vad fan?
Jag blir ju inte snygg, det är väl alltså meningen. Ja, ah, nu ska Mike köpa en vas här för 46 000. Hur ska du bära den där? Ska du köpa den? Ska, den ska du bära den hem? Då är vi på restaurang. Ja, det är så kul på restaurangen. Skål. Hej, hej. Det blir det. Den enhörningsfärg. Då gillar den inte. Betty, ja? If you were born 5 years ago, how old would you be? 5 years ago? Yes. I would be 25. No, 5. Fan, är inte du som ska vara med i Let's Dance? Ja. Kan du visa lite? Nej. Jag vet inte vad de här klippen handlar om. Snapchat. Jag läste på bloggbevakning att man tydligen kan se om folk har köpt följare. Så nu ska jag kolla om jag har köpt följare. Det tog jävligt lång tid, måste jag säga. Och nu fick jag resultatet. Det står att jag har köpt 10 162 följare. Men om ni trots det här vill testa den här sidan ändå så går ni in på followercheck.co och sen så skriver ni ert namn och så söker ni i typ 2-3 minuter och väntar. Men jag tänker så här nu att om typ hälften, om det står att hälften är fake, då har man ju för fan köpt. Alltså då måste det ju vara det. Det kan ju inte vara en bugg. Men min liksom, nu funkar inte min den här tanken här nu som jag trodde i huvudet. För nu, man får upp vilka som senast söks på. Och då så har någon sökt på Nicole Falciani. Men jag, för jag hade ju någon slags teori om att om man har många följare så kan ju vissa av följarna kanske sluta använda kontot. Och då blir det liksom som ett oaktivt konto. Men det stämmer ju inte nu så. Nu blir det här jättekonstigt. För jag ljuger verkligen inte. Och nu känns det ju som om att jag ljuger. Eller för att jag babblar så mycket om det också. För det gör man ju när man ljuger. Och min kille, han har köpt 517 stycken. Fan, det var dåligt. Jag skulle köpa 10 000 som jag istället. Men, det står att most suspicious followers på Mike's är Elisabeth Gear Skincare. Och Mike känner den här Elisabeth. Och det är en riktig sida. Oh, så då återgår vi till farmen här igen nu. Ja. Oh. Det såg ju otroligt obekvämt. Vädret idag är fantastiskt. Så det är bara ut mer. Och dessutom för kommit typ, jag vet inte hur många, men typ 30-40 nya Pokémons. Jag har redan fångat 3 stycken. Så hur fantastiskt väder är det inte idag? Jag var precis ute på en promenad, det var helt fantastiskt. I love this. Lite halvironiskt att jag står inomhus och säger det, men jag tittar ut. Och det kommer nya Pokémon också. Det är bara ut med. Mamma, tycker du att pappa är en bitterfitta? Jo, det är han. Fast han kan inte vara en bitterfitta, vad blir han då? Han är en morrsnorre. Morrsnorre? Ja. Mm. Då grillar, har det mysigt. Det är någonting suspekt som ligger i Keshas hundkoja. Väldigt suspekt. Men jag fick se in dem här i benen för att de var lite för stora så här. Men jag är fin nöjd. Man kan se, nej, de blir så bra. Men... I'm pleased. Kolla hans kiss. Alltså, det är för...